2330, hur många procent ökade index för alkohol och tobak under perioden 1980 till 1995? Så vi ska titta på tobak den här gången. Där. 1980 till 95. 80 till 95. Så det finns två sätt att göra. Får vi 289,4 dividerat, isolerat med 100 dividerat med 100. Skillnaden dividerat med det gamla värdet, så har vi 189,4 dividerat med 100. Så får vi 1,894. Eller 189,4% har den ökat. Eller förändringsfaktor kan ni göra. 289,4 dividerat med 100. Så får vi 2,894. Eller 289,4%. Vill man veta förändringen så tar man bort 100 därifrån. Så får ni den här. Okej. B. Nöjen respektive sjukvård under perioden 1990. Nöjen och... Oj. Nöjen först. Ska vi titta på nöjen 1990. Där. Till 2010. Där. Okej. Så skillnaden. Eller jag tar skillnaden bara. 182. 0, så tar jag med 174,9 dividerat med 174,9. Så får jag 182, så tar jag med 174,9 dividerat med 174,9. Så får jag 0,04. 41 kanske säger jag. Det vill säga den har ökat med 4,1% bara. Oj, det var inte så mycket. Här är det jättemycket för alkohol och tobak. De tog så mycket betalt då. Det här för nöjen. Ska vi titta på det här är nöjen. Ska vi titta på sjukvård då. Fortfarande B, vi är fortfarande i B. Men vi ska titta på sjukvård den här gången. Här. Det är 248 och oj, kärna. Så har vi skillnaden 793,9. Så det är 248,8. Dividerar med 248,8. Ännu värre tror jag. Så 793,9. Så det här är med 248,8. Sen dividerar vi med 248,8. Så får vi 2,191 kanske. Så säger vi så. Eller 219,1%. Den har ökat så mycket. Inte så mycket för nöjen och kultur. Därför att staten brukar subventionera dem. De får bidrag från staten. Hälso- och sjukvård blev jättedyr. Så är det. Även livsmedel också. Alkohol och tobak blev jättedyr också.